Tack snälla för att ni ville komma hit. Om jag tänker så här, om Anna, om du ställer dig, det är så kul att ni heter exakt samma sak, så det blir Anna, Anna. Är den här på? Ja, den ska vara på. Närmast mig, Anna Gullberg, chefredaktör och ansvarig utgivare för Gävle Dagblad och utgivare för Mitt Gävle. Du sitter även i Mittmedias koncernledning, styrelseledamot i branschorganisationen Utgivarna och har, stort grattis, precis i dagarna blivit nominerad till Stora Journalistpriset. Sen välkomnar vi Anna Erlandsson. Du jobbar som frilansande journalist och är aktiv feminist. Du skriver, engagerar dig och bloggar framför allt när det gäller kvinnors rätt, sexism och rasism och det som vi pratade om tidigare idag, om separata rum. Och det har vi förstått upprör otroligt mycket. Ni har ju båda på olika sätt råkat ut för den här typen av näthat. Hur reagerar man när det slår den första gången, Anna? Ja, det finns ju lite olika varianter på näthat. Jag tänker så här, att det finns... Jag har ju varit länge på nätet och i början när jag bloggade så var det väldigt trevligt alltsammans. Och sen så gick det några år och sen var det inte så trevligt längre. I min roll som både som skrivande reporter men senare också som chef så har jag ju varit med om det här ett antal gånger. Och man får väl skilja på tillfällena lite grann. När man drabbas av ett stort drev så kan det ju vara otroligt överväldigande. Och första gången jag gjorde det så fick jag ju otroligt... Alltså det här var ju någonting som jag gick och bar med mig i princip hela tiden. För det är en sån otrolig kraft när det är hundratals kommentarer som handlar om ens person och hur avskyvärd man är på olika sätt. Men det finns ju också andra varianter där det inte är personer där en mobb har samlats utan där det faktiskt är så att säga, en enskild part som vill driva mot den för att få en att kanske sluta publicera vill saker som man publicerar. Ja, det är en annan variant. Mm. Den är hemskare men den är inte alltid lika offentlig. Jag har varit med om alla varianter. För du vet ju Anna, när du och jag pratade att du har råkat ut för de här som liksom aldrig ger sig. Ett antal få som hela tiden är där oavsett, som du berättade för mig, vad du än gör så är det samma personer ibland i olika skepnader som dyker upp. Ja, precis. För även fast jag jobbar som frilansjournalist mycket så är det just i egenskap av bloggare som jag har fått ta mycket näthat. Vilket är väldigt intressant för jag är en väldigt liten fisk i det stora näthavet. Jag har en blogg där jag skriver om, som du säger, feminism och antirasism och kvinnors rättigheter. Men det började jag med för mig själv och det gör jag fortfarande. Mm. Så det var väldigt intressant när jag började på mina journalistiska texter få de här kommentarerna som inte handlar om att du skriver en dålig text eller jag håller inte med utan att du är en jättekass människa och du borde dö. Och sen upptäckte man att jaha, då fick jag den kommentaren här och här. Och sen när jag började skriva för andra aktörer att samma kommentarer som var skrivna i samma stil och med samma användning hängde med till olika plattformar. Och först tänker man att det här är ju förmodligen bara en slump. Och sen när det dyker upp igen och igen och igen och igen. Och man ser att det här är samma språk. Det är samma typ av argument. Det är samma typ av hatargument som angriper mig som person. Som hävdar att jag är en dålig människa. Jag har dåliga åsikter. Jag borde skjutas. Jag borde dödas. Och då slutar det vara enskilda grejer. Och då börjar man bli så här, varför följer folk efter den? Varför? Vad är det jag har gjort egentligen? För det är en typ av hat som är svår att skaka av sig när de inte angriper ens text utan ens sig själv som person och följer efter. Ni har ju båda varit aktiva på nätet länge. Och ni har ju båda tyvärr då råkat ut för det här under en ganska lång period. Har språket och hoten förändrats över tid? Det är ju betydligt grövre idag och det som tidigare kunde vara anonyma äggkonton är inte det längre utan det är människor som inte har några problem med att berätta vilka de är och ändå säga extremt grova saker. Så det är ju en förgrovning verkligen som har skett. Och jag upplever också att
att det är betydligt mer och det är betydligt vanligare. Det är min personliga upplevelse. Men också när jag pratar med kollegor om det så är det så man uppfattar det. Och framförallt så skulle jag vilja säga att vi är väldigt många kvinnor som är utsatta. Det finns också män. Jag lever med en journalist som senast häromdagen kallades för pedofil i ett forum. Utstår hat också varje vecka. Men det har blivit värre. Ja. Jag håller ju med dig helt och hållet, Anna. Det har blivit mycket värre hos just det här att det är okej att hata, och det är någonting som man gör öppet också, hetsa sina vänner. För det ser man liksom när jag får en hatkommentar, att jag ser att ja, men de här som kommenterar helt öppet, de känner ju varandra. Så den som har börjat, utgår jag från, driver sina vänner att komma ut och hetsa, och jag har ingen relation till människorna, och det är någonting de är stolta över. Och det är någonting nytt som jag känner har blivit ökat väldigt mycket bara de senaste åren. Hur orkar man då fortsätta driva sina åsikter? För jag menar, precis som Mårten och Nils pratade om, att börjar journalisten tystas, ja, men då har vi ju ett ordentligt hot. Och hur orkar man gå vidare? Ja, det finns ju olika sätt. Som en liten kommentar till det här så skickade jag nyss ett Facebook-meddelande till DeepEd här, där jag visade om hur jag hanterade hat här för några år sedan när det var ett drev på Avpixlat. Och det rasade in tjogtals med mejl. Till slut så tappade jag räkningen. Jag bestämde mig då för att jag skulle svara alla de här herrarna, var det då främst, som mejlade mig, och alla de saker som skulle hända med mig. Det var våld och det var våldtäkter och det var det ena och det andra, och jag var ful och jag var äcklig. Jag svarade dem vänligt och muntert och gav dem ett, så att säga, ett svar på utifrån deras absurda frågor. Det är ett sätt. Humor har jag använt genom åren. Stänga av och bli som en lök med olika lager är en annan metod som har funkat ganska bra. Man hittar olika typer av privata sfärer. Det är ju svårt när man är någon som ska driva debatt och när man är någon som vill vara med i offentligheten och vill stå för ett öppet samhälle. Men man får lov att hitta en mängd olika privata lager kring hur man kan vara i förhållande till människor. Jag har mina olika sfärer. Så hanterar jag det. För Anna, du berättade också det, att du har liksom blivit avtrubbad med åren, vilket är ju helt fruktansvärt. Ja, och precis som du säger, Anna, jag har ju också de här olika sfärerna. Jag har ju en offentlig Facebook-profil, jag har en stängd Facebook-profil som är min privata. Och bara för att hålla isär det. Men man blir ju väldigt avtrubbad med åren. Och i början gjorde jag ju så liksom att jag var så här, jaha, folk skickar hatmejl. Folk skickar hatkommentarer på Twitter. Jag försökte bemöta dem. Och nu är det så här att jag har den här indelningen i kommentarer som är jag ska döda dig, okej, jag orkar inte, jag blockar alla. För att jag insåg efter några år att de här kommentarerna som riktade mot mig, jag upplevde att när jag svarade dem så blev de mer hatiska. Jag vet inte hur du upplevde det, Anna, men för mig blev det liksom som att öppna en dammlucka. Det blev bara mer och mer. Så jag hanterar det nu genom att jag blockar i princip allt ifall jag inte ser till en person som har en som har inbett i allt det här hatet, har faktiskt en genuin fundering. Ja, det finns båda varianterna. En del blir ju rent av väldigt häpna och förlägna när man tar den här kontakten. De har ju inte förväntat sig ett svar. Nej. De har inte förväntat sig ett artigt svar heller. Vilket ibland leder till en annan ursäkt. Det händer ju. Men det är klart, det kan ju också få precis motsatt effekt, att det triggar och sådär. Och det där, jag tror att det var Elsa som pratade om det här, för någon ställde en fråga, hur ska man göra? Ja, men det här är ju verkligen helt upp till var och en hur man känner sig. En del tycker att det bästa är att gå ut och bemöta allt. Jag har gjort det i perioder också, men det är en väldigt psykisk anspänning att göra det. Man kan ändå någonstans inte hålla koll på allt. Det går inte. Nej. Det är så pass mycket som kan komma på alla möjliga ställen. Och det kan också finnas en viss risk att man blir en sån här som ska hålla på att söka upp
alla tillfällen där någon kan ha sagt någonting eller skrivit någonting om en, vilket kan leda till att man får väldigt mycket fel omvänd fokus. Stalking. Ja, men lite, det är väl lite omvänd stalking. Så det tycker jag nog att man ska akta sig för att göra. Om folk söker direkt kontakt med mig så där, då funderar jag på hur jag ska hantera det. I väldigt många fall så tittar jag på saker som kommer in och sen så noterar jag, är det här någonting som verkar den här personen vara psycho på något sätt? Mm. Är det här, eller är det bara ditt vanliga nättroll som är i en svärm? Jag gör den typen av bedömningar. Är det bara det så är det bara hej då. Är det någon som är så att säga, man kan anledning att tro att det är något annat, så skärmdumpar jag och sparar. Liksom. Anmäler ni någon gång? Ja, eller både ja och nej. Jag anmäler allting som har rasistisk innebörd. Mm. Allting som jag känner är rasistiska påhopp, rasistiska hot, det anmäler jag. Men det går ju inte. Nej. Det har aldrig någonsin gått. Senast var ju nu för en månad sedan. Det är en liten lång historia, men det här som Elsa sa innan, att man ska ha allierade som backar upp en. Mm. Jag blockar det mesta, men min man är väldigt duktig på att faktiskt gå in och ta de här debatterna. När jag säger bara, jag orkar inte, det är näthat på min Twitter. Han bara, tag, jag går in och skriver någonting. Som bara det på Twitter eller Facebook. Och det har varit en väldigt bra metod som har funkat. För då har jag fått lite avslappning och han har kunnat gå in och ta det. Och min man klassas så som etnisk vit svensk. Så det är väldigt skönt att han kan ta debatten och jag slipper den. Men för en månad sedan så togs det här nätet till en ny nivå då folk hittade våra bröllopsbilder och började hänga ut dem på nätet. Det var intressant. Vårt äktenskap är ju ett hot mot nariska rasen tydligen. Och det här var ju inte svenska människor som gjorde det, det här var i England. Det var väldigt intressant. Så då gick det liksom över gränsen? Ja, då gick det över gränsen. Och då blev det väldigt jobbigt på många sätt. Men samtidigt som man känner sig att ska man nu stänga ner allting? Och, ja. För det är en tanke som jag funderar på. Om man själv blir avtrubbad och kanske har sett att handskas eller stänga av eller blocka. Men när helt plötsligt familjemedlemmar, när de tar liksom den vändningen och försöker nå en på ett annat sätt. Att man inte bara kanske är utsatt och sätter sig själv i fara, utan att man faktiskt sätter andra människor som man tycker väldigt mycket om i fara. Går det att behålla de här lagren då? Jag skulle säga att det går. Men man måste också tillhör själv för att känna att det här är jobbigt. Där tappade jag min avtrymmelse. Då kände jag verkligen att nu blev det jobbigt på riktigt. För det som jag debatterar för, det slår nu tillbaka på min man på ett sätt som vi inte riktigt hade kunnat förutse på det sättet. Nej. Och då fick det vara jobbigt i några dagar. Vi fick ta en kväll eller två där vi bara låg i soffan och åt glass och var ledsna. Och sen var det så här att okej, nu får vi bara fortsätta båda två. För att det är den här, de får inte riktigt vinna. Och såklart, vi plockade ner alla våra bröllopsbilder som fanns på nätet, så kanske vann de lite grann där. Men vi försökte blocka igen så mycket som möjligt för att kunna fortsätta. Anna, har du råkat ut för samma? Ja, det är några år sen nu som mitt äldsta barn som då bara var 11 blev indragen i det här. Och det var med anledning av att vår både jag och min man lades ut vi läste inte brott om var. Men i vart fall med bild på vårt hus och kontaktuppgifter och adresser och så vidare. Och uppmaning om hembesök och så. Och i samband med en granskning som jag hade lett. Och då sökte de kontakt med vår 11-åring och ringde henne och pratade med henne. Och skrämde upp henne ordentligt. Gör polisen någonting då? Det fanns ingenting som var olagligt i det som hände. Det var bara sjukt obehagligt. De ringde och ställde frågor om hennes mamma. Och det finns ju inget brottsligt i det. Men saker som de sa och vad man kunde förstå av det här samtalet, så förstod vi ju var det kom ifrån och vilka det var. Och det var ju sammanhanget som gjorde det obehagligt och hemskt. Och mycket av det som sker, man ska titta på,
det finns ju två delar. Det ena är ju det att man kan ju se att det blir förtäckta hot som aldrig kanske skulle kunna gå och liksom föra bevisning att det här var ett hot. Men den som är utsatt för det, som känner till sammanhanget och personerna, förstår ju och upplever ju det. Så det blir ju lika starkt som att det var på riktigt. Och det andra är hotet som kommer i att vara ansatt från så många håll samtidigt. Där det finns en massa människor som säger saker som för all del kanske juridiskt inte är olaga hot. Men sammantaget, om 400 människor vräker ur sig samma typer av grejer, så blir det liksom en ackumulerad effekt som ju är minst lika stark och minst lika, ska vi säga, stoppar oss i vårt arbete, om man nu ska utgå från oss som journalister. Mm. Men också andra då som hindras i sin yttrandefrihet. Nu är ju jag väldigt väl, jag menar, jag kommer ju från ett stort medieföretag, och vi kan ju liksom, vi kan ha en säkerhetsavdelning, och vi har lite andra typer av resurser och sådär. Men det kan ju ändå vara nog så skrämmande. Mm. Sen om man är ensam och inte har det där stödet, det är ju oerhört att vara utsatt då. Vad gör man då? För det var faktiskt min fråga, för ni har ju sitter i två lite olika situationer här. Där du, Anna, är ensam. Vem vänder du till? Vem pratar du med? Ja, först och främst pratar jag mycket med min man om det här. Så han är insatt i varför jag kan ibland ha en lite dålig dag. Sedan så har jag också gjort så att jag pratar väldigt mycket med andra kvinnor på nätet. Andra bloggare, andra kvinnliga bloggare, andra rasifierade kvinnor som bloggar och skriver. Just för att dels att jag inte är ensam i det här. Och dels att jag får stöd och stöttning. Och bara så här, men hur hanterar ni det här? Hur gör ni? Jag är väldigt, väldigt liten fisk i det här blogghavet. Jag får en väldigt liten mängd hat, men det nöter ju ner mig. Mm. Och jag har ju väldigt många kvinnliga vänner som skriver om just feminism och antirasism. Jag får väldigt mycket hat. Och att då känna att jag får stöttning av dem och att jag i sin tur kan stötta dem tillbaka är en otrolig styrka. Och vad blir den konstruktiva handlingen för att ta sig igenom, för att faktiskt inte låta det gå för nära in på? Ja, att min konstvänlighet är att jag pratar om det. Jag pratar om det med min man, jag pratar med de andra. Jag ser till att folk har koll på att sånt här händer. Och det drabbar liksom väldigt många kvinnliga bloggare, skribenter, journalister. Oavsett vilken nivå man befinner sig på. Om man är som jag, en väldigt liten fisk, eller om man liksom har hundratusentals följare som läser, så drabbar det här alla. Och det konstiga jag tar med mig är att man inte ska vara, eller man får vara rädd för det här. Mm. Det måste man få lov att vara. Men it's not about you, it's about them. Det är inte mig det är fel på för att de hatar mig, utan det är faktiskt de som hittar mig för att hata mig. Och beroende på grund som jag kanske inte kan göra någonting åt, som min hudfärg till exempel. Mm. Är ni någonsin rädda att de här hoten ska gå, att de ska gå ett steg längre, att det verkligen ska gå från hot till handling? Ja. Och i så fall, begränsar det er i ert yrke? Jag skulle säga nej. Eller jo, lite ja på ett sätt. Det är klart att jag tänker lite extra nu de här åren, nu som är nu, än vad jag gjorde för 10 år sedan jag skrev. Då satte jag rubriker som jag tyckte var så här på mina bloggar. Jag tyckte att det här kommer vara en bra grej. Folk kommer vilja läsa det här. Nu så skriver jag samma sak, men jag kanske sätter en lite snällare rubrik. Bara för att jag är så här, okej, jag kommer posta ut det på morgonen. Jag kommer inte orka ifall någon hittar det och börjar dreva bara på grund av rubriken. Men det hindrar mig inte från att skriva. Men jag tänker ju lite på hur jag liksom sätter en rubrik. För jag vet, Anna, du pratade om det igår, att du är ju chefsredaktör. Du har ju en hel avdelning, du har en hel arbetsplats, och du fick inte visa dig rädd. För då är det risk att det genomsyrar liksom resten av organisationen. Hur orkar man då stå emot? För jag menar, du ska ändå föregå och vara den starka i det här samtidigt som du är den utsatta. Jag tänker så här, att det är ju hela tiden, det är ju riskbedömningar någonstans som man ägnar sig åt väldigt kalkylerat när man har varit inne i det här ett tag, och man funderar, och det är väl som, ja, det är synd att klumpa ihop näthat, för näthat är en massa individer som var och en har liksom olika förutsättningar för att genomföra det här. Jag ser ju att det finns en stark
så att säga, en stark begränsning i de här stora dreven som går, att människor känner sig oerhört utsatta och kränkta som drabbas av det. Men man ska titta rent krasst på hur farligt det är. Ja, det är farligt för yttrandefriheten, det är sällan farligt för liv och lem i de där fallen kanske. Jag kan ibland fundera på att det finns tillfällen då kan det här omsättas i handling. Då har det sällan att göra med att det är en brölig massa av avpixlat kommentatorer eller flashbackare som har kört igång. Utan då är det någon som är individuellt påverkad av någonting som vi gör. Kommer den här publiceringen att skada den här personen eller den här personens familj på något sätt? Deras anseende, deras ekonomi, deras möjlighet att göra det de ska. Ja, men då kan jag göra kalkylen att här föreligger en risk, och då kan jag känna mig, då kan jag känna ett större obehag. Mm. Hindrar det mig för att fatta ett beslut om publicering? Nej, det gör det naturligtvis inte. Men det gör ju jobbet jäkligt mycket stressigare. Mm. Så är det ju. Mm. Några råd? Vi vet inte, det kan hända att det finns folk i publiken idag som drabbas. Eller har folk i närheten som drabbas. Några råd för att de ska orka? Det är okej att vara rädd när man får näthat. Det är okej att känna att det här gör mig ledsen, det gör mig arg. Jag vill ligga i soffan och äta glass en hel dag. Det är helt okej. Det får man lov att känna. Jag skulle säga, skaffa ett nätverk av allierade som man kan vända sig till när det här händer. Som du kan prata ut med, som kan bolla tankar med. Kanske som blivit utsatta för det här själv, så att du inte känner att du är helt ensam i det här. Och välj dina strider i vilka du debatterar med. Så här, jag brukar ju som sagt blocka allt. Men vissa kan man kanske vilja prata med. Man känner att det kanske inte bara är hat, utan det finns någonting de faktiskt vill ha reda på. Ja, är du journalist och jobbar på en redaktion, så ska du inte vara ensam och stark. Du ska prata med din chef och som kan hjälpa dig och skydda dig. Och det finns olika metoder för det. Och jag tror så här, att man ska faktiskt börja se efter om man inte ska ta och skärma av sig. Precis som man utanför nätet kanske inte tar in precis allting som händer och sägs och är. Utan man har sin sfär som man är och verkar i. Så får man också börja liksom anamma någonting sånt på nätet. Att man börjar hitta sina olika lager och nivåer om man inte redan har gjort det. Det tror jag kan vara en bra överlevnadsgrej att göra. Och alltid ta in någon och prata med någon som kan ge. Därför att man kan lätt skena iväg också i panik när det här kommer väldigt hastigt. Och då kan man behöva någon som tittar på det här med lite mer kylig blick. Och det kan vara väldigt stöttande och också säga någonting om det här är farligt eller inte. Jättetack för att ni kom hit, och tack för att ni inte tystnar, tycker jag. Tack så hemskt mycket. Har några minuter. För jag släpper inte ut frågor. Men jag har fått lite frågor. Två olika saker som faktiskt har mer, inte med så mycket er, utan med de andra. Som då. Därför, en av frågorna, var det Mårten? Där är Mårten och Nils. Hej! En av frågorna, hur kan det här vara tillåtet? Alltså rent, och vad ska man göra åt det? Ni får ungefär en minut var. Jag vet inte vad var det här. Men jag gissar att det generella svaret skulle vara yttrandefriheten. Ja. Ja. Det är väl bra. Ja, det fick man. Okej, så yttrandefriheten. Får jag säga någonting? För nu har de berättat om hur det ligger till med yttrandefriheten. Och vi har stått här och varit ett case som det handlar om, som är utsatta. Jag tyckte att det var väldigt bra med den här sista frågan som ställdes till Nils och Mårten. Den som handlade om Facebook och Google. För det är mycket riktigt så som Nils säger, att det finns väldigt mycket. Jag menar, ska man faktiskt... Det är väldigt komplext. Ska man lagföra? Om polisen gjorde sitt jobb, så finns det väldigt mycket som de skulle kunna göra där. Det finns väldigt mycket dokumenterat av hot och sånt som man skulle kunna gå vidare med. Det är ju faktiskt ett problem att polisen inte gör det. Men det är ett väldigt stort problem för det här som är, om vi ska säga, vardags
det som folk uppfattar som vardagshot och hat, som kanske inte i juridisk mening alltid är det, men som är ett jävligt dåligt uppförande som skrämmer människor. Där har vi ju då faktiskt företag som är globala, som inte tar sitt ansvar, som måste ta sitt ansvar på ett annat sätt. Mm. Och sen fanns det lite diskussioner i flödet just runt, ja, men vilka är egentligen de här? Är det ändå så att vi har en förhoppning om att kanske de unga kan fatta att man inte kan hålla på så här? Vad är tanken? Därför jag brukar ju också säga att, ja, men ofta när jag ser, jag tittar ju kanske inte så mycket på hot mot enskilda, utan jag tittar ju mer mot arga drev mot företag och så, där vi kommer prata om i eftermiddag. Och då brukar jag ju säga att de flesta som jag ser, som man kan se vilka det är personer i min ålder, i min samhällsklass och med min frisyr. Vilket ju alltid är intressant för en annan, så man borde skaffa sig hår. Men det är ju någonstans där vi ser där. Samtidigt har vi då från Telia och Telenor hört en del om liksom mycket hat och hot bland unga. Er upplevelse, vilka är det som ni möter? Som hatar? Som hatar. Vuxna människor. Skulle jag säga. De hat jag har fått är utslagen från män. Vita män, skulle jag säga. Jag måste instämma där. Och jag vill också tillägga att det inte vita män som det är synd om, som har haft det dåligt och jobbigt på alla sätt och kommer från hemska förhållanden som gör det här. Jag var i en debatt med rikspolischefen som påstod detta, häpnadsväckande. Jag kan säga att det är jurister, ekonomichefer, företagare och en och annan reklamare. Reklamare vet jag inte, men jag ser ju vad saker och ting kommer ifrån och jag kollar ju ibland. Och det är människor som säkert har haft det svårt på väldigt många sätt. Man kan säga att det är alla möjliga sorter, men, och det är kvinnor också, men huvudsakligen så är det ju vuxna män, skulle jag säga. Det för då funderar jag, Elsa, vad tror du om, kommer de unga fortsätta den här vägen eller kommer de vara smartare än oss, säger jag? Ja, men det är vårt ansvar att se till att det blir så. Och där handlar det ju återigen om det här med att krossa normerna, att vi måste börja behandla barn som fullvärdiga medborgare så att de känner att de kan sträcka ut vänlighet till andra, att de har blivit bra behandlade när de växer upp. Så att det är jobbigt för patriarkatet nu, men så får det vara tills det är klart. Bra.